Anledningen till att det är viktigt att hitta de här sjukdomarna i tid, det är för att många gånger så blir konsekvenserna väldigt stora om man väntar länge. Ju tidigare man kan sätta in resurser, desto smidigare att hantera de här problemen. Om man väntar länge så kan insatserna bli väldigt stora och omfattande och dyra både för individen men också för företaget.